Jag ska omvandla 7 decimeter till millimeter. Och då är det så här att en decimeter är detsamma som 10 stycken centimeter. Och en centimeter är detsamma som 10 stycken millimeter. Alltså en decimeter består ju av 10 centimeter. Och varje centimeter består av 10 millimeter. Alltså 10 gånger 10. 100 millimeter. Sådär. Så om en decimeter är detsamma som 100 millimeter, då måste 7 decimeter vara detsamma som 700 millimeter. Så. Det finns en metod som är lite snabbare och det är att man gör så här. Jag tittar här, jag har en större enhet och gör om det till en mindre enhet. Alltså ska talet bli större här. Så då skriver jag 7:an åt det där hållet. Och så tänker jag mig då att för varje steg jag förflyttar mig så är det en nolla som ökas. Förutom när jag flyttar från kilometer till meter och ska lägga på 3 stycken nollor. Så om jag har i decimeter och lägger till en nolla så har jag gjort om det här till 70 centimeter. Och så sen om jag lägger till en nolla till så har jag gått ytterligare en enhet från centimeter till meter. Alltså 700 millimeter. Ett tredje sätt att tänka det är att skriva så här, 7 decimeter. Lika med och så går jag till centimeter först, 7 decimeter. Så går jag till närmaste mindre enhet. Då ska den här siffran bli 10 gånger så stor. Alltså ska det stå 70. 7 decimeter är detsamma som 70 centimeter. Och sen då när jag rör mig från centimeter till millimeter så blir den här siffran 10 gånger så stort. Alltså 700 millimeter. Känner jag minsta lilla osäkerhet så går jag från enhet till enhet tills jag kommer ner till den sökta enheten.